Tjena och välkomna till Gaminggrannar. I den här videon ska vi göra ett spännande samtal. Men innan vi gör det samtalet så får jag ge er lite bakgrund. Vi har ju haft en hel del videos nu med Ingmar som var vd för Örebro Expo. Ett företag här i Örebro som tillverkade massa Nintendo-reklam. Och vi är så glada för Ingmars medverkan och ni har uppskattat den också så mycket, så det är vi väldigt glada för. Och i en av de här videorna så nämner ju Ingmar att det var en Mike som kom och köpte hela restlaget när de la ner. Typ på 48 pallplatser, alltså en hel lastbil. Vi hör på vad Ingmar säger då. Det ska bli mitt uppdrag. Jag sparade ju lite, men när vi stängde ner Örebro Expo 2002, då var det en kille som hette Mike i Karlskrona som kom upp med en långtradarsläp och köpte 48 pallar. Oj. Av sånt här, bergsinredning och Nintendo-klossar. Mike, vad har du gjort av allt? Mike, ser du här? Vad Mike är idag, det vet jag inte. Ja, så hela Sverige undrar nu, vem är den här Mike? Och det gjorde ju vi också och vi började forska och eftersöka lite, försöka hitta den här Mike. Jag skickade ut massa random sms och samtal till Mike som kunde varit rätt, men inga var rätt. Men så sprang vi på MXS på samlarkortsfestivalen. Och han nämnde då att han haft en hel del med Mike att göra back in the day. Jag hade hans nummer och en väldigt trevlig kille. Så bara yes, alltså kan vara nice. Så jag fick numret av MXS. Och vi ringde ju upp den här Mike och det var rätt Mike. Och han var så trevlig, så härlig. Vi fick prata med han och vi fick även spela in samtalet med Mike. Så att jag tänker att vi ska lyssna på det och jag kan lägga in lite bilder som Mike har skickat oss. Och även lite filmer från Örebro Expo-lagret, hur det såg ut några år innan det avvecklades. Så jag kommer blanda samtalet med lite härliga bilder. Det är lite om ursäkt att kanske ljudkvaliteten kanske inte är den bästa, men det var lite impulsivt och vi gjorde det bästa vi kunde. Så är ni taggade att få lyssna på en person som fick ta över en hel lastbil? Där du, Emily, det hade varit något. En hel lastbil med 48 pallplatser, bara Nintendo-reklam. Så vi lyssnar på det och säger peace out så länge. Ja, men precis. Men vi kör för. Det här är alltså Emily. Nu har vi alltså Mike på telefon. The Mike. The Mike, den omtalade Mike. Hur är läget, Mike? Det är jättebra. Om vi nu ska fläka ut hela namnet så är det ju Retro Mike som jag har gått under. Ja. Så att jag försökte ha både domäner och annat sånt där igång, men alltså man har ju inte oceaner med tid heller, och sen när man formar familjer och sånt så blir det ju vad det blir av att liksom. Ja. Men berätta då, för det enda vi har hört från vår del av historien är ju att Ingmar sa att det var en Mike som kom och plockade på sig typ 50 pallar Nintendo-grejer. Finns det någon sanning i det, eller hur är det historien från din sida, tänkte jag säga? Jag satt helt sådär bara random och slögluttade på Blocket. Aha. Jag tänkte det att jag ville också titta lite, och jag var mer ute efter vad fan ska jag göra av alla jädra konsoler och annat sånt här. De kan inte ligga i lådor, så jag måste ha någon ställning eller något annat liknande. Ja. Jag hade sett att det fanns någonting till Game Boy, lite nyare Game Boy Advance och lite annat sånt där som jag var lite sugen på. Jag ville gärna ha lite lampor och grejer på så att man kunde liksom ställa upp det lite snyggt sådär i. Ja. Inte för att jag hade någon cave att skryta med, men vi kan komma till det sen. Ja. Men åtskilliga konsoler hade jag ju, så att jag ville liksom ha lite mer grejer och lite sådär grävande intresse har jag med efter historia, gärna runt om kring. Hur såg det ut i butikerna och vad hade de för reklam och vilka skyltar och så vidare och så vidare. Men i alla fall efter det här... Det låter som du och jag har ganska liknande intressen då, tänkte jag. Ja, det kan nog vara så. Nu måste jag läsa på lite om dig, så att vi kan ha det vid den punkten i alla fall. Men just det där intresset för designen runt omkring och historien fram till varför den ser ut som den ser ut liksom. Det är otroligt intressant. Ja. Men om vi nu går tillbaka till det slösurfandet, så hittade jag ju någon annons där det stod liksom bara helt, jag har mycket Nintendo och Game Boy, så stod det liksom bara en liten lista bara vad som fanns. Ja. Jag tänkte, vad fanken, det verkar ju någonting. Och så ringde jag. Ja. Jag blev väl kopplad till någon konstig växel till någonting, till något företag. Jag tänkte, så att det var ingen som var där, så jag provade ringa dagen efter. Nej, det var ingen som var där heller.
prova liksom 3-4 dagar i rad och sen på fredag så tänker jag nu gör jag ett sista skott på den där. Jag är väldigt sugen på att se, för det stod nämligen i annonsen i blocket. Nu tror jag inte jag har en screenshot på den, men kanske. Men det var någonting där med just demoställ som liksom triggade min hjärna där. Så att jag gör ett skott precis innan jag går från jobbet. Och det här var tidigt 2000-tal då, ish, eller? Nu ska vi väl se. Det kan nog... Jag kan ta fram datum och lite sånt lite exakt. Men någonstans där, 2000 kanske någonting, ja. 2003, 2002, någonstans mellan 2000. Ja, det låter som det kan stämma faktiskt. Ja, någonstans däremellan. I alla fall då svarade en kille i andra änden och han liksom bara, jag har massor. Alltså han var lite mer sådär, jag avvecklar mitt företag och han liksom hade ingen ambition att ha någonting kvar. Och jag började peka på liksom, jag har en sån och så, ja, sån har jag. Så, alltså, men det bästa är väl om du kommer hit och tittar på det så kan vi göra något slag i saken på plats. Och bara, du vet, ta ledigt från jobbet, det blir lite stökigt sådär, men och ingen fordon heller, den stod på verkstaden så jag fick hugga min farsa, bara, du måste följa med mig, fan, jag måste åka till Örebro och kolla en grej, bara, det är jätteintressant. Sagt ut, vi åker dit, han guidar oss till en lokal liksom långt bort. Jag fattar ju inte att det är ett företag som håller på, alltså av den storleken liksom som det var. För det här är ett industriområde vi hamnar i liksom. Utan jag tänker att det är en liten källarsnubbe som liksom har grejer bara, precis som en mancave eller någonting. Alltså, han säger ju inte att det är ett företag på det sättet. Nej, just det. Nej. Men när jag väl kommer dit där så bara, det skakar i hand och han börjar visa lokalerna. Bara, vi tillverkar detta och vi har varit Nintendo officiell tillverkare av alla inredningar och demoställ. Och det visar ju upp hela, liksom, det som finns kvar av allting. Han hade ju tagit bort alla större saker och ting. Men allting som var tillverkat, alltså de här bergdelarna och sånt, den fanns ju i mängder. Jag kan lägga in här bara och säga att vi har faktiskt vi fick med VHS-band också. Där Ingmar har filmat lagret med en form av imitering. Jag har en ganska tydlig bild framför mig vad jag tror du beskriver. Vi kan klippa in det här också såklart när vi kollar på den här videon sen. Det hade varit lite spännande att se, för jag fick inte med mig några bilder när jag var där på plats. Tror jag inte, men i alla fall det var ju hyllmeter med grejer och vi var på hans kontor och han visade upp den pärmen som du pratade om, eller den här Nintendo-väskan där med de här miniatyrmodellerna, och han började ta fram pins, Nintendo, det var någon emanjerad pin där det stod Nintendo på, lite annat sånt där. Och den började han med liksom, om vi nu ska säga så här liksom, att jag vill inte att du går och väljer en grej. Då började det svimla för mig. Vad fan, ska jag hosta upp liksom miljoner här för att köpa allt detta, va? För det var ju pallställ med, om du tänker de här Nintendo 64 demokonsolgrejerna, de fanns ju i mängder inplastade på pall. Liksom. Oj, alltså 64 demotornet liksom. Ja, demotornet kompletta med den där bubblan och det på där med lysdiod och hela skiten. Så att sagt ut, han började gå runt på lagret och visa alltihopa han hade och det bara visslade till i huvudet liksom, hur ska jag fixa allt detta, och vi hade precis byggt ett nytt hus, jag och hustrun liksom, så att jag känner igen det där. ställa detta någonstans, mitt garage låg som ett platt paket ute på en betongplatta, så att jag får nog skynda mig lite om jag ska göra din här. Men han sa det, men om vi säger så här, jag kan fixa någon transportkille här om du ringer det här numret, och så är det bara priset vi kan göra upp på här sen, så tar du alltihopa. Allt liksom? Det var allt eller inget kan man säga? Det var allt eller inget. Och så var det bara liksom de här extra grejerna som man ville ha för rent minne, kuriosa liksom för sin egen del, som man skulle plocka upp lite på kontoret. Men allt annat som fanns på lagret, det var liksom mitt. Och det var antagligen de grejerna jag har fått på Emily, kan jag säga. Den som han behåll då är det han har gjort av med nu kanske. Ja, det var nog lite så. Det var nog det som fanns kvar. För han visade just den väskan där med miniatyrerna och det. Och byggde ihop att och liksom förklarade hur läget var. Och skissblocket hade han och vecklade runt med de här bladen och det där. Men vad kul att du ändå fick se det då för typ 20 år sedan. Det är så här lite cool historien också faktiskt. För min egen del så blir det liksom en del av föregångaren plus vad man nu ska säga, det blir full cirkel på den.
Men just mängden av grejerna, det kommer långtradare, du vet 24 meters långtradare som lastar av alltihopa med pallen utanför mitt hus på vägen. Jäklar. Men det här måste du ha tagit kort på. Ja, jag ska se vad jag kan hitta. Men det vore jättekul att få bilder på det. Alltså. En härlig syn måste det vara. Ja, det var helt i hästväg. Vi var tvungna att hyra en egen industrilokal liksom. För att bara husera grejerna. Ja. Men det låter som att du behöver inte säga pris om du inte vill, men du fick det till ett bra pris, låter det som det här. Där och då så var det väl lite dyrt, men jag menar, det är väl inga pengar i det stora hela, och speciellt inte nu när man ser det 25 år senare, när man vet vad ett sånt demotorn betyder. Ja, liksom. De här demotornen går ju för sjuka summor nu, har jag sett. Det är ju helt otroligt faktiskt. Men det var ju mer än det. Det var ju liksom prototyper och det var ju grejer för Medelhavs, Spanien, Italien. Det var andra marknader också av grejer som fanns. Så det var den typen av demotorn som var gjorda för mindre butiker som bara hade någon smal yta och bre ut sig på liksom, plus alla de här kartongerna, klistermärkena, skyltarna, World of Nintendo-loggan. Så att jag menar, det är ju Toyden, MXS, Cortex, de har ju allihopa varit och liksom rotat i de här grejerna i omgångar. Varför har inte jag varit där? Jag försöker liksom. Du har aldrig varit i Karlskrona? Nej, jag har inte. Nej då. Men jag hade frekvent Tradera-försäljning också liksom, för att jag kunde inte husera allt detta. Nej, det var... Planen var ju att bygga en mancave eller någonting sånt. För jag hade det i huset innan vi byggde huset. Då hade jag liksom 80 kvadrat med, jag vet inte, det var ju hundratals. Han Videopack ABC tror han heter på Tradera. Ja, Videopack, det är ju en känd säljare väl, det låter bekant. Ja, han bor i Kumla, så han köpte jag massivt av, och vi hade ett utbyte som var rätt så stort. Men det låter som att det mesta har du sålt av och pyrt bort genom åren här då, eller har du någonting kvar idag? Jag har ju, nu hittade jag då kanske 250 Gameboy-klisterdekaler som jag inte visste jag hade där. Oj! Som du har nu alltså? Ja, sådana stora, du vet, sådana som du sätter på den här demoställningen som var i metall. Jaha. Och jag hittade lite låsanordningar och jag hittade liksom lite skruvar och grejer och doningar. Det ligger och dräller överallt. Man blir inte riktigt kvitt av de här sakerna. Men det får du jättegärna skicka bilder på, om du orkar och vill alltså. Ja, självklart. Jag försöker ju nu göra... Alltså, ambitionen har ju alltid varit att behålla liksom det som betyder någonting för mig personligen. För jag eftersträvar själva upplevelsen. Jag är inte den som samlar för att jag ska ha mängder av någonting. För man hinner aldrig spela det ändå. Nej. Utan jag kände det när jag hade så mycket. Liksom, jag hade hundratals videopack, 10-talet väckträcksstationer. Och, det var kopiösa mängder, men jag kände att det här funkar inte. Jag kan inte liksom sätta barn till världen och ha denna hobbyn. Det går inte. Nej. Så att det fick bli lite förändring där. Så blev det liksom lite dåligt, för folk ville liksom ha allting. Så att mitt namn släpades väl lite halvt i smutsen under en period. Så att det blev extremt jobbigt att ringa och hota en liksom bara. Så att det kändes inte bra. Så att nu chansar jag här bara, för jag vet, det var någon som skickade mig bilder. Det här var säkert 5-10 år sedan. Det såg ut, de bilderna jag har i mitt, jag kommer inte ihåg vart de bilderna är idag. Men det var typ någon röd lada. Och det var, den personen hade massa såna här vita Nintendo 64-skyltar i papp. Du vet, de här fyrkantiga med en 64-logga. Låter det som det skulle kunna vara du? Eller kan det vara en annan person det här? Jag kan nog säga med jädrigt stor säkerhet att det är någon som har köpt av mig. Ja, men så kanske det är då. Men hade du de pappskyltarna också? N64, de här vita och sådär då liksom? Absolut, jag hade allt han hade. Allt som han hade kvar hade jag. För jag vet att Cortex har köpt mycket av dig, har jag väl hört någon säga också. Ja, precis. Ja, vi bytte en hel del. Så att han tog ju liksom de här stora diskarna med glasskivor i och de här triangelformade hundkorgarna. Men det är sjukt ändå. Det är overkligt. De flesta som har de här grejerna idag känns som att det mesta kommer antagligen från dig. För jag tror många butiker och sånt, de slängde ju de här grejerna. Det var ju liksom så. Vi samlade ju upp. Jag körde ju i Sydsverige också. Vi har kört fel många gånger. Vi skulle göra helt andra affärer och hamnade liksom... navigerade fel och hamnade i en affär och tänkte oj, de har en sån demotor och de grejer där. Jaha, var det någon som är intresserad av det? Jag bara, ta rubbet. Ja, rubb och stod. Så hade ju de här, vad hette de? M87, det är ju den här Nintendo NES-växlaren. Ja, M82 tänker du på? M82 heter det. Sorry, det blandar ihop. Ja, det är inte lätt att ha koll på. M82, jag har en liten historia där också för att Ingmar
när han försökte få in Nintendo 64-demotonen till olika butiker, så skickade de i retur de här M82 till honom. Nej! Och det slutade med att han hade en stor container ute på bakgården liksom, där de bara hävde i dem i där. Nej! I den containern liksom. Oj! Så att där rök alltihopa. Det var så helt fyllt, överfyllt. Och det var alltså man får ju så här, man blir ju gråtfärdig av att höra sånt alltså. Jag vet. M82 är ju så eftertraktade idag också. Det är jättemånga. Jag har ju själv en, jag är jätteglad att jag har en i min samling. Men de är inte lätta att få tag på. Men den gick med. Jag hade även den där... det var ju själva en konsol byggd runt den. Ja, jag vet vad du menar. Själva en monter. I trä som du skruvade ihop så att den satt på sidorna på den. Den var ju liksom i där med en hylla ovanpå med en skärm på. De är också jätteeftertraktade idag. Ja, jag hade dem i originalkartong. Oj, originalkartong? Obyggda liksom, alltså packvis sådana i en trave. Men någon har ju köpt dem då här i Sverige då, låter det som. Ja, några av dem gick till Finland, några till Tyskland, till någon Wolf i Tyskland tror jag. Men jäklar vilken skatt du har suttit på alltså, det är helt overkligt ju. Ja, jo det är väl lite så, men Men jag förstår också, det blir nästan jobbigt och ett problem när det blir så mycket också. Det är ju vad som man gör av allt liksom. Precis. En annan historia som jag hade var att jag ringde en dag för sent när jag väl fick fatt på Ingmar. Så i slutet på den då så sa jag även att jag samlar på kartongen till dem. Att jag försöker liksom göra dem kompletta, alla de här kassetterna man har som ligger och dräller. Ja. Så att, men jag har massvis med sådana där frigolitbitar. Och det synd inte ringde liksom igår. Jo, det gjorde jag. Men i alla fall, han hade en container till. Fullpackad, du vet en sån här returcontainer som står i återvinningsstationen. Bara intryckt med helt alltså de var inte uppvikta utan de var direkt från tryckeriet ihoppackade liksom 10-pack eller någonting med Game Boy, Nintendo, Super Nintendo, kartonger som var nytryck med Bergsala-tryck då. Och allihopa var liksom uppbrända den dagen jag ringde. Då stod de på, vad det nu var, återvinningsstationen och brann. Så att om man nu tänker liksom i världen så bara ska du inte fundera vad jag tänkte där och då. Bara, fuck. Ja, den var ju, nu hade du för sig fått så mycket då, men ändå, jag förstår. Det är tråkigt att höra även nu, 20 år senare, att... Ja, det roliga var liksom att han hade ju fått allting också. Du vet de här kartongerna till Game Watch till exempel. Han hade ju helt nya med spel och allting sånt. Var ju uppborrade på en stor vägg. Hela samlingen med Nintendo, Game Watch-spelen satt liksom på en vägg uppborrade, helt nya. Alla kartongerna som de kom ifrån Nintendo hade han i någon jävla papppåse någonstans och hällde ut dem liksom på det där industrigolvet och stod och sparkade på dem. Ja, de här kan du väl också få med liksom. Bara det är så skit jag inte vill ha. Men det är också så här, man kan tycka det är konstigt idag, men det var liksom, det var ju inte sagt återvärd då som det är nu om man säger så. Det är svårt att veta där man har idag kanske. Det var bara en grej, han förstod liksom egentligen inte varför han sparade på skiten som han sa. Det var bara att det bara blev så. När vi skulle montera upp att så satte vi att så här. Till och med jag som har varit insatt i alla, jag kommer ihåg Emily, vi slängde ju, jag hade ju själv de här ramarna till affischer, Emily. Vi skänkte ju bort dem till exempel. Och det var väl någon Nintendo 64, jag kommer ihåg när vi rensade vinden. Då tänkte jag, men jag kommer aldrig sälja min N64. Jag behöver inte ha kvar lådan. Jag kommer ihåg vi slängde någon låda då faktiskt. Så här i efterhand. Ändå jag då som varit insatt har ju liksom ändå, vet du det? Ja. Jag är fullt förstått om du inte är inne i det. Att man gör. Liksom, Herregud. Herregud. Precis, så de här klorna till exempel som höll Nintendo 64-kontrollerna, det hade vi till slut som sänk i vår brunn bara för att sänka ner slangen liksom, så att man hade dem till allt möjligt sen. Och de är också återvärda idag, själva de kontrollhållarna. Jag vet, för om du har en monter och saknar just den delen, då vill du ju ha den delen mer än allt liksom. Ja, jag vet. Och just de här jädra skruvarna för att skruva ihop skiten, det var ju något speciell med någon liksom sån här snabbkoppling på liksom, så hade jag ju säckvis. Fan. Herregud. Men gud vad kul att du delar med dig. Det är kul att höra. Ingmar har delat med sig jättemycket. Det är jättekul att höra, och jättekul att höra din historia här också. Det är helt vansinnigt. Men vi är vad vi är idag liksom. Och man vet ju inte så här, om inte du hade varit där och plockat upp det här. Vad hade hänt med det då? Det kanske hade slängts. Nej, de hade ju slängt alltihop. För det var det han sa. Det här går till återvinningen liksom. Om inte du tar det nu så går det till plåt. Skrot liksom. Så det var en riktig save av dig där ändå. Det kan man väl säga. Ja. Just nu så känns det ju rätt så skönt när man får det återberättat och ser det på det sättet. Så blir man ju då blir det ju en del av historien. Liksom. Ja, shit alltså.
Wow, vad mycket... det måste ha funnits så mycket spännande. Tänk om man bara hade kapslat in allting du hade och haft det liksom... Ja, du ser. Låst till idag hade varit coolt. För nu är allting spritt med vinden. Men det finns ju där någonstans ute i Sverige. Förhoppningsvis folk som ser den här videon nu, hör av er till oss också om ni vill pussla ihop pusselbitarna så att vi liksom kan dokumentera lite vart allting finns idag. Det hade varit jäkligt kul faktiskt. Och tillägga ska ju till exempel även det här demotornet till Nintendo 64. Den hade ju någon form av lila kupol som var ovanpå där Nintendo-konsolen stod, som var någon lysrör som var runt där. Innan de kom fram till den färgen så hade olika prototypfärger. Ja. Orange hade jag. Den har vi också. De har vi faktiskt också. En orange och lite olika färger på den här. Ja, precis. Det fanns olika sådana färger på själva den kupolen. Precis. Vad hade vi mer? Jag får tänka till. Ja, men tänk till du. Du kommer säkert komma på mer. Så... Jag har en känsla av att vi kommer höras mer, Mike. Det är lugnt. Det tror jag också. Det har jag också en känsla. Ja. Yes! Nice att vi hittade Mike till slut. Och stort tack Mike för ett jättetrevligt samtal. Och stort tack återigen Macapär som hade koll på den här Mike. Jättegärna om ni vill, ge en tumme upp på videon och gärna kommentera. Vad tyckte ni? Är det något ni funderar på? Alltid kul när ni kommenterar och delar med er av era tankar. Och mer videos kommer ju med mer Ingmar och vi har även lite VHS-band som vi har rippat och vi ska dela med oss av och kolla på tillsammans. Mycket intressant som är på gång helt enkelt. Så att, hoppas ni gillar videon. Ta hand om er och peace out!